Valbana måste jag säga. Han har bara både varit stor favorit och varit nära att åka ut. Skolans fantomkompositör, ännu en gång med en egen låt. Den heter Completely Breathless. Han heter Johan Becker. It might sound crazy, but someday I'll be the one for you. Vilken scennärvaro. Ja, tack ska du ha. Vilken publik, säger jag. Ja, de är grymma de där. Ja, de är grymma. Jag vet att du har jobbat lite grann med Lotta här. Ja, Lotta har ju gjort underverk med mig, tycker jag.
Alltså, hennes jobb har varit ovärderligt tycker jag, för att hon gör ett fantastiskt jobb. Mm. Det kändes som att du tyckte att det var väldigt roligt att stå på scenen. Ja, men jag älskar att stå på scen och jag menar, det här kommer vara sista gången man står på den här fantastiska scenen, så nu vill jag ta ut allt. Ja, det kom fram ordentligt den här gången, tack, måste jag säga. Du ser ju otroligt pigg ut idag, men det var du inte för några dagar sedan, vet jag. Nej, för ett par dagar sedan var det inte så muntat. Jag hamnade ut för halskirurgi och det var det värsta jag varit med om. Ja, vad var det som hände då? Nej, man har skurit upp mig i halsen lite och suger bort en massa blod och slem. Men det gick bra att sjunga i varje fall. Ja, visst, det går att sjunga. Ja, fast det gör lite ont, men det gör ingenting. Ja, jag tittade i din hals förut och vi ska inte titta i den nu, om vi säger så. Nej. Obligatorisk fråga. Tar du dig till den stora finalen? Jag hoppas. Man kan alltid hoppas. Ja. Jag håller tummarna för dig. Ja. Tack. Om jag säger New York så kanske ni säger Woody Allen. Om jag säger Barcelona säger ni Gaudi. Om jag säger Skara säger ni Bert. Men om jag säger Klimpfjäll, vad säger ni då? Sandra! Precis. Gå utan sömn. Här är hon, Sandra Dahlberg. Plågas av kärlekshunger, gråtit sig tår. Hon vill men hon kan inte somna. Blicken svartnad av avundsjuka, skymt hennes syn. Då hör hon rösten som kallar. Hele yeah, like or like. Tillbaka på tiden kärleken brann. Vill ha det hon aldrig kan få. Hele yeah, like or like. Hele yeah, hele yeah, like or like. Hele yeah. Stjärnfallet väckte dig, önskade du är. Visheten räckte dig, skade glädjen mot. Tjejen från Klimpfjäll. Hej, hej. Hej, hej. Hur går det för dig? Ja, det är trassel här bak i rumpa. Det är trassel där bak. Du,
Om vi ska liksom summera lite grann skolgången här. Vad har varit bäst under hela den här tiden på skolan? Det har varit de fantastiska lektionerna. Jag har ju odlat latmaskar i ryggen förut, men sen jag träffade Danslotta, dansfröken, ja, så har det blivit lopper av det hela. Ja. Så det har blivit lopper i blod och danslös. Mm. Det låter bra tycker jag. Vad kommer du sakna mest när du åker härifrån tror du? Absolut mest. Ja, det blir nog Lotta och så blir det nog sånglektionerna och så blir det självfallet gemenskapen. De har lärt träffa och lärt känna så vansinnigt mycket trevligt folk. Mm. Du, jag hade en obligatorisk fråga till Becker och jag har såklart en till dig. Hur går det med kärleken? Bra. Går det bra eller går det jättebra? Hur går det själv? Det går jättebra. Det går jättebra för min del också. Det låter skönt kan att inte höra. Vara bättre. Bra det, Sandra. Ja, vi har en bra bit kvar på kvällens tävling. Så vad ni än måste göra där hemma, gör det nu. För vi är alldeles strax tillbaka. Vi befinner oss mitt i säsongens sista veckofinal här i Fame Factory. I kväll tävlar skolans alla 6 elever och i potten ligger 4 platser i vår stora final nästa söndag. Med en nasal blandning av Stina Nordenstam och Lisa Ekdahl har hon en av skolans mest omtalade och säregna röster. När hon tvingades lämna skolan i höstas så fick vi mycket starka reaktioner från tittarna. Men så kom då andra chansen. Hon tog den med besked. Just nu ligger hon 2 i den totala poängjakten. Och nu är hon här på scenen ikväll. Imma på rutan, Maja Gullstrand. Låter Imma på rutan och ritar ett streck. Tåget rullar på, min resa var lång. Våren är på väg, har längtat så. På snö som töar bort och ljumma I'm
Då har vi hört halva kvällens startfält. Tänkte fråga juryn lite, Micke. Vad tycker ni? Jag är imponerad av de här eleverna som under 10 månader varit i Berts slagerfabrik. Tänk dig själv att vakna upp och tänka som Bert, se ut som Bert, sjunga som Bert. Passus. Jag är imponerad av dem faktiskt. Under 10 månader som sagt har de varit i Berts slagerfabrik nu, och det vi har fått sett här, vi har fått popgodis från Johan Bäcker, vi har fått någon slags tidig bettmiddle i någon jojkporr här också, och sen har vi den här smakfulla skånska nattradiomelodin också, så att jag tycker det här bådar väldigt gott. Det är bäst när det gäller, de står verkligen precis på liksom den här lilla tröskeln till den stora finalen, och det är precis så här bra som vi hade hoppats på att det skulle vara när de startade för 10 månader sedan. Så att vilken härlig kväll. Hör du, snart så blir ni ju faktiskt utkastade i verkligheten. Mm. Känns det konstigt? Det känns konstigt. Man får se det som att det är ett fint kapitel som tar slut här på Fame Factory, och så finns det ett nytt kapitel nu som börjar. Ni liksom har ju era sista lektioner nu, kan man väl säga. Ni har haft i veckan och kommer fortsätta ha några få till. Ja, det är lite vemodigt är det. Man tar vara på varenda lektion nu och njuter fullt ut. Tar du det vidare? Jag hoppas det innerligt. Jag hoppas också det, Maja. Lycka tack. Till. Tack så mycket. Nästa elev skulle nog med lätthet tappa bort sitt eget huvud om det inte var så att det då satt fast på kroppen. Men när han går på scen, då ändras någonting. Han går från att vara helt förvirrad till att bli totalt fokuserad. Under tiden på skolan har han också utvecklats till en hyllad låtskrivare och en fantastisk artist. I still believe. Välkommen Johan Östberg. Still believe in love, still believe to believe that underneath it all is where I live. Try to capture all I find since the day you said I'm sorry that you wouldn't live with me inside your life. But every time I close my eyes, you are there to ease my worries. And all the dreams we shared and said that we should have together, the falling star was more than wishful thoughts. So it slipped right off my tongue and disappeared in a way like you. I still believe in love, but I do believe that underneath it all is where I bleed. So I try to find a little peace of mind in the faith that guides the stars above. So I remember all the nights we had, sleeping with the moonlight shining with its beauty from above. And I try in worthless rhymes to describe the summer feelings. I still believe in love, but I do believe that underneath it all is where I bleed. So I try to find a little piece of mind in the faith that guides the stars above. So I still believe that I can, by trying, live on without denying. Still move on and stay strong. Without you, girl, it's hard to breathe, but I will find the strength in me. Believe in love, even though you aren't here beside me. Love,
fire, a little piece of mind, in the faith that guides the stars above. So I still believe. Tack ska ni ha. Kören, bandet. Johan! Oh, det gick väl bra? Det är gott. Ja, jag vet att du hade lite problem innan med att komma ihåg låttexten. Nej, den är helt falsk, så jag skrev den i, jag och Niklas skrev den i, vad är klockan liksom? Nej, men verkligen, så att man har ju fått mata in och verkligen. Men det gick väl bra, eller hur? Ja, det gick bra, alltså, verkligen. Mm. Jag vet att många av er elever på skolan har varit ganska trötta de senaste veckorna. Mm. Du är en av dem som var kanske mest sliten. Vad har det berott på, tror du? Dels att jag har gått upp 5 veckor nu i rad, och för var vecka man får skriva en ny låt. Eller det är någon låt som man har. Man har i alla fall fått justera lite grann på. Så att det är klart, det är stressat och tar mycket kraft. Mm. Sen alla läxor så här. Man är flitig som är. Man är flitig student. Lycka till i alla fall, Johan. Tack. Skam, den som ger sig med ett äkta fighterhjärta och en countryröst av guld, så har nästa elev visat svenska folket hur jävla namma ser ut i närbild. Gång på gång har hon rest sig på 9 och kommit igen. Och jag tror nog att motgångarna här tidigare under säsongerna kommer styrka henne för all framtid. Varm applåd, follow till Carola Sytch! We can follow the road to Mexico, or we can skip the car and go by train. Come and take this ride with me. I don't know where I'm going. I just thought that you would like to spend some time with me. We can follow the road to Mexico, or we can skip the car and go by train. Just as long as the sun sinks to me is not broken, I can go by a broken plane. We can take my sister's car. She will need it for some time. We don't have to go that far. I just want you to be where I'm at. We can follow the road to Mexico, or we can skip the car and go by train. Just as long as the seat next to you is not taken, I can go by a broken plane. Yeah. Oh. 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 We can follow the road to Mexico, or we can skip the car and go.
Tack så hemskt mycket. Det gick väl jättebra, Carola? Oh, jag blev så arg på mig själv, jag missade en textrad. Du, det var nog ingen som hörde, tror jag. Nej, men jag märkte det. Du ska inte vara så hård mot dig själv. Nej, okay då. Mm. Du är en av de elever som faktiskt har fått kämpast hårdast, skulle jag vilja säga, under vårterminen för att faktiskt få hålla dig kvar. Ja, det har varit ett par, tre turer sådär, fram och tillbaka. Var har du fått all styrka ifrån? Ja, men det är det att man vill så gärna. Jag vill så mycket och så gärna stå på scen och sjunga. Och därför så känns allting. Det känns inte som att man kämpar så mycket, utan det är så himla naturligt. Mm. Vi är alltså uppe i den allra sista veckofinalen. Och alldeles strax så är det dags för den allra sista eleven att visa juryn vad de går för. Vi är strax tillbaka. Yngsta kille har under tiden på Fame Factory blivit en av Sveriges mest lysande popstjärnor. Och efter att ha fallit precis på mållinjen i höstas för att ta sig till finalen, så har det gått desto bättre den här vårterminen. Han är faktiskt fortfarande obesegrad. Han har kammat hem både jurypoäng, stipendiepengar och en klasskamrat. Hmm. Vad var det som hände? Jimmy Jansson! Säg att det inte var en dröm. Tillbaka, råkar blicka så jag hann inte med. Bara fyra sekunder sen du kom och jag är redan på knä. Var på väg att gå, jag hade redan jackan på. Du låg mot mig och sen minns jag inget mera. Som bara händer en enda gång. Nej, jag vill inte tro det. Jag backa och ta om och ta om. Fram till igår var det många som jag tänkte på. Men det var det jag såg. Och nu finns det ingen annan. Var det som hände? Säg att du kände samma sak som jag gjorde. Säg att det inte var en dröm. Aha. Var det nu fint som hände? Är det sant? När du ser på mig, oh, det som hände, händer om igen. Vad hände? Fattar ingenting. Vad hände? Ta det en gång till. Fram till igår var det många som jag tänkte på. Men det var dig jag såg. Och var det som hände? Säg att du kände samma sak som jag gjorde. Säg att det inte var en dröm. Får fördela de här viktiga, viktiga poängen ikväll. Och här har vi kvällens absolut sista tävlande, Jimmy. Jajamän. Anfodd som vanligt. Som vanligt, ja. Som vanligt. Shit. Hörru du, du har ju vunnit varenda vecko- och månadsfinal som du faktiskt har varit med i. Ja, faktiskt har jag gjort det. Vinner du ikväll? Det vet man aldrig.
men det var riktigt kul i alla fall. Hör du har ju vunnit en hel del pengar i och med det här. Ja. Vad har du gjort med dem då? Ingenting än så länge. Jag kommer köpa en studio framöver. Oj då. Då får du vinna många finaler till. Ja, det får jag göra. Oj, är du så anfall? Ja, oh, shit. Hör du Jimmy, vad har varit roligast på skolan tycker du? Det är att få stå på scenen här. Inför den publiken. Det är helt underbart. Alltså alla säger ju att du nästan är den elev som faktiskt har utvecklats mest under skolgången. Okej. Okay. Finns det någonting som du själv tycker att du har kvar att jobba på? Ja, det är min andning alltså. Jag är helt slut nu med det. Jag är nästan benägen att hålla med. Ja, faktiskt. Lycka till i alla fall. Tack så mycket. Ja, de har sålt 500 000 plattor i hemlandet Danmark. Och vi har nu slagit 6 stycken mycket nervösa Fame Factory-elever. Sitter nu bara några meter ifrån mig här bakom scenen. För 4 av dem kommer kvällen sluta med en plats i vår stora final nästa söndag. För 2 av dem kommer kvällen sluta med att chansen att ta sig dit på egen kraft är borta. Det här är vad juryn ska bedöma ikväll. Fantastiskt duktiga allihop. De som får högst poäng totalt, de poängen juryn delar ut nu tillsammans med dem de har samlat på sig under terminen, de blir klara till vår final. De 3 som får högst poäng, 4:an och 5:an, de får därmed göra upp med ett extra nummer och då är det publiken som avgör och för 6:an är tyvärr loppet kört. 2 finalplatser är redan klara sen i höstas och det vet ni väl att det är Sara Lövgren och Carl Martin Dahl. Så det blir tuff konkurrens där i vår stora final. Men nu, juryn, nu är det upp till er. Då lämnar vi över till Jonna. Först skulle jag vilja inleda med att säga att man önskar ju att man hade ett kar av poäng att ösa ur här ikväll. Det har varit väldigt, ja, alla framträdanden har varit väldigt bra. Och det är en väldigt grym juryuppgift man har framför sig nu. Men oavsett hur det går här ikväll så är det ju verkligen gräddan som är kvar. Och det vill vi att alla artisterna ska veta. Nu ska jag sätta mina poäng och jag börjar med min 6:a som går till ett oerhört vackert framträdande. 6 poäng till Maja Gullstrand. 6 poäng till Maja och som ni ser här så är de totala poängen ni ser, alltså terminens alla poäng. 8 poäng går till en elev som är på en stadigt växande formkurva, vilket ju är så dags. 8 poäng till Carola. Carola åker upp på en... Ja, ja, 10 poäng i min bok går till en artist, säger jag faktiskt, inte elev utan artist, som fullkomligen stod i lågor ikväll. 10 poäng till Johan Becker. Johan Becker får kvällens 10. Ja, så kommer vi då till högpoängaren.
Engelsmännen är ju experter på att ta fram artister i den sanna brittiska popandan, och i Sverige är vi kanske inte lika vassa, eller åtminstone har vi inte varit lika vassa de senaste åren. Och det är väl kanske lite därför gamla Gessle får gå och hämta priser på löpande band, lika ofta som vi hämtar kaffe ungefär. Ja, 12 poäng till Jimmy Jonsson! Jimmy Jonsson är det, naturligtvis. Som glassar och tar lite extra poäng och fortsätter att ha ledningen. Ja, Stuart, ja. Vad har du att säga? Om jag inte visste om Fame Factorys styrka och storhet och genomslagskraft innan, så kände jag det för inte så länge sedan när en av representanterna för en av våra sponsorer skulle presentera mig för några kollegor. Och jag hade väntat mig såklart att jag skulle presenteras som vd för Polar Music Prize först i alla fall. Men nej, utan jag presenterades som jurymedlem i Fame Factory. Och med det i bakhuvudet så ger jag mina första poäng, 6 poäng, till Johan Becker. 6 poäng till Johan. 8 poäng ger jag till Sandra Dahlberg. Sandra, 8 poäng. 10 poäng till en av mina personliga favoriter under hela terminen, Maja Gullstrand. 10 poäng till Maja. Mina 12 poäng då går till en elev som har ständigt utvecklats. Varenda rörelse, varenda ton, vartenda steg, varenda handvändning, varenda blick och rösten, allt sitter som det ska. Och så ska det vara när terminen är slut så här. Och det finns en annan elev vid namn Sandra som kan hjälpa med den här, det här jag tjatat om tidigare, mediepersonen. Hon kan hjälpa med det också. Ut i världen nu från Fame Factory-skolan, 12 poäng till Jimmy Jansson. Jimmy Jansson, som säkerligen kan få heta tips av Sandra. Ja, Annika, nu ska det bli kul att höra vad du tycker om våra elever. Ja, det var ju, jag kan ju bara instämma med de andra jurymedlemmarna. Det här var ju inte lätt och det här är första gången för mig. Okej. Mina 6 poäng går till en personlighet med 100% senärvaro. Och det märktes inget halsont, Johan Becker. Johan Becker, 6 poäng. 8 poäng går då naturligtvis till 2000-talets svar på David Cassidy. Johan Östberg. Publiken verkar helt nöjd med att Johan får tillgång. Poäng. Sen så blev jag ju oerhört charmerad av en väsenslik liten uppenbarelse. En stor liten personlighet vid namn Maja Gullstrand. Maja får Annikas 10 poängare. Sen brukar man ju säga att ju fler kockar desto sämre soppa, men undantaget bekräftar ju regeln. Det sägs att det är 5 snubbar som har skrivit min 12-taggare. Bland annat en skönt kaxig och helt oemotståndligt charmerande scenpersonlighet vid namn Jimmy Jansson. Ja, han verkar ju helt oslagbar, denna Jimmy Jansson, som fortfarande har en klar ledning. Micke? Sist ut. Ja, jag har varit tvungen att tänka till när jag ska sätta mina poäng, för jag hade kunnat lagt poängen nästan hur som helst till alla. Men jag tänkte, står det en turnébuss utanför ladan och väntar nu, vilka känns redo att kliva på den och ge sig ut? Finns där en skidpublik? Så det har jag varit tvungen att lagt in då. 6 poäng. Man ska tro på det man sjunger om, och det gör den här eleven. Det kommer från hjärtat. 6 poäng till Carola Sytch. 6 poäng till Carola. Styrkt utan medgång, det har vi förstått här de senaste veckorna. En stark sånginsats ikväll tycker jag. En klockren artist i sin genre. Och jag hoppas och jag tänker följa den här eleven, artisten, med väldigt intressant och nyfikna ögon. Mumma säger jag bara. 8 poäng till Sandra Dahlberg. Sandra kan behöva poäng. 10 poäng. Ett stycke högkaratig popjuvel, det absolut bästa framträdandet som den här artisten, jag säger det, gjort i Fame Factory. Det är vårens stora radiohit och jag hör nu det, Rix FM och Energy och P3 och allt han heter. Completely Breathless for sure, Johan Becker. Ja,
Härligt, Johan Becker. Mer poäng. Och så är det det här 12 poäng då. Och ja, den här artisten slukar jag med hull och hår. Mest hull då i mitt fall förstås då. Vi har snackat om humlor i den här kärlekspåsen tidigare under säsongen, men här nu finns det en hel svärm av explosiva och potenta bålgetingar i den här hybriden av Sid Vicious och Per Gessle. Det är en klockren popkaramell och han tar hand om scenen numera som det är hans egen playground. Och jag kan inte se annat än att det här måste bli en av sommarens stora begivenheter när han ska ut på scenen. Så ett råd till alla pappor där hemma. Lås in era döttrar och morsor, för jag tror att de kommer hänga med ut när den här grabben ger iväg. Hjärtekrossare kommer få en helt annan innebörd. 12 poäng, Boner, Jimmy Jansson. Och där har vi den totala poänglistan vad de här eleverna lyckas samla på sig under terminen. Och det är en lite speciell veckofinal, det är säsongens sista och det är de totala poängen som då gäller. Och då ser vi att Jim Jansson, som faktiskt var klar redan innan kvällens tävling, för det gick inte att nå upp till hans poäng, han kniper en finalplats, likaså Maja Gullstrand och Johan Becker. Jättegrattis! Och så konstaterar vi att på fjärde och femte plats hittar vi Johan Östberg och Carola Sytch. Det blir de två som får plocka fram sina skjortärmslåtar och tävla om publikens röst här i Olssons lada. Tyvärr för Sandra Dahlberg, hon får hoppas att Bert röstar in henne eller tv-tittarna. Så henne lämnar vi just nu och koncentrerar oss på Johan och Carola. Först ut blir Johan Östberg. Lyssna nu riktigt noga i publiken. Låten är Everything I Do. Okay. En sång till min mor som fyller år. Jag har inte någon present, men jag hoppas det. Look into my eyes and you will see what you mean to me. Search your heart and search your soul, and when you find me there, you'll search no more. Don't tell me it's not worth trying for. Don't tell me it's not worth fighting for. You know it's true. Everything I do it for you. Look into my heart and you will find there's nothing there to hide. Now take me as I am, take my life, and I will give it all. I will sacrifice. Don't tell me it's not worth fighting for. There's nothing I want more. No, it's true. Everything I do it for you. There's no love like yours. There's nowhere unless you're
know it's true. Everything I do. Blir det Johan som kniper nästa finalplats eller blir det Carola? Hon ska sjunga There You Be. When I think back on this time and the dreams we left behind, I'll be glad 'cause I was blessed to get to have you in my life. When I look back on these days, I look and see your face. You were right there for me. Soul above the sky. In my heart there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am there you'll be. Made me make it through. Oh, I owe so much to you. You were right there for me. In my dreams I always see your souls above the sky. In my heart there'll always be a place for you for all. Jag är ledsen, mamma. Tack så mycket. Två
skjortärmsproffs är det som ställs emot varandra faktiskt. Båda de här har stått här ett antal gånger och vet hur man lindar publiken runt sitt finger. Nu ska vi se vem av det blir som får nästa finalplats. Jag ber er i publiken som tycker att det ska bli Johan. Ni trycker nu. Och ni övriga som tycker att det ska bli Carola, ni trycker nu. Kuvertet står alltså vem det blir. Det är ju Sara och Karl som har knipt de första platserna. Sen har vi då Jimmy, Maja, Johan Becker och. Med 60% mot 40% platsen i finalen nästa söndag, så chansen att tävla om titeln årets Fame Factory-elev. Johan Östberg. Och vi får väl se om vi får se även Carola där, för loppet är inte riktigt kört. Under veckan så kommer Bert att plocka ut en elev som han vill se i finalen. Och dessutom så kommer man kunna ringa in. Ni tittare som sitter där och är lite förbannade att era favorit inte har kommit dit, ni ska också få en chans. Mm. Den åttonde och sista platsen till den stora finalen, den fördelas ju av er tittare. Och nu så öppnar nämligen telefonslussarna så att ni där hemma kan säkerställa att just er elev tar sig vidare till den stora finalen. Och de elever ni har att välja på, det är de som klarade sig kvar till vårterminen. Och skulle det nu vara så att ni tycker att samma elev som Bert tycker ska stanna, då blir det såklart den näst bästa eleven som ni tycker som får just den här åttonde platsen. Slussarna, de är öppna från och med nu och ända fram till midnatt på tisdag. Så ring nu och rösta. Och nu ska jag säga telefonnumren. Carola 099 410 01. Tycker ni Sandra ska få den åttonde finalplatsen, då ringer ni 410 02 på slutet. Pauline 03 på slutet. Robert Suddas 04 på slutet. Andreas Wistrand, då ringer ni 410 05. Marcus Örn 06 på slutet. Martin Olsen 07 på slutet. 08 på slutet om ni tycker att Sabina ska få den åttonde finalplatsen. Eller Martina, då slår ni en 09 på slutet. Och sist, Kalle Bergström, en 10 på slutet. Ja, man ser att det är lite favoriter i publiken, så det blir väldigt intressant att se vad ni tycker. Om ni inte hann skriva ner siffrorna så finns det här också på TV3s text-tv-sida 103. På en vecka kan det hända mycket. Jag hoppas på att bli frisk. Kanske har jag fått barn också, vem vet. Men vi ses i vår spännande final, självklart, nästa söndag. Hej, hej! Kan hon spola tillbaka, råka blinka så jag hann inte med. Bara 4 sekunder sen det kom och jag är redan på knä. Var på väg att gå, hade redan jackan på. Du låg mot mig och sen minns jag inget mera. Var en dröm att han var ett förbi.
på, men det var dig jag såg.